hårdrocks här, välkommen till min hårdrocksblogg. Eh, kommentera nedan hur du mår. Idag så tänker jag att vi ska prata lite om min favoritgrupp Hardcore Superstar och jag älskar Jocke Berg. Här har vi han, Jocke Berg från Hardcore Superstar bredvid min ört. Jocke Berg, här gör han så. Men Jocke har lärt mig att göra horns uppe. Some yucky hade had a sack if you're a hardcore superstar. When you need to do something when the flower is green, just bring it to the game.